Jet guys, can I join your clan? Nice. Yeah, Hassel. Hassel, join the clan, Hassel. Tjena Rens, vad fan gör du? Va? Jag sa, vad gör du? Nej, jag bara chillar lite i soffan och kollar på spelrutan. What? Vad är det för något? Ofta du aldrig har talat om spelrutan. Det är en svensk spelkanal på YouTube med massa epic. Nej, never! Ja, men kolla här va. Hallå allihopa, Spirit är med topp 3 kills med Nixer och Gardens. Hej och välkomna till ett nytt avsnitt av Minecraft i spelrutan. CD-klippet så råkade jag fucka upp det lite, jag tog livet av mig själv. Det här är Hasselnutt och välkommen till Klasskontroll. Vi hade tänkt göra en liten trailer-breakdown. Han sprang iväg istället för att han kunde griefa. Yeah, cover my back, dude. Yeah, nice job, nice job. Hallå allihopa och välkomna till episode 15 av Spelnytt. Beslutar jag mig för att jag kanske ska missa. Oh my god, best kanal ever! Jag vet, eller hur? Oh my god! Oh, jag är så ledsen, Jens. Lame.